Jag går in och skickar. Nej, jag ska baka. Jag ska baka kakor. Ja, alla bakar. Alla bakar. Jag bakar. Skicka det här kakor. Vill du dra honom? Ja, du drar. Kan du dra honom? Jag Vem tror att du skulle? är jättestark. Du är jättestark. Stark. Vad tycker du? Klara! Klara ska dra Oliver lite i. Mamma, Ja, är du rädd Vad då? om mig? okej. Ja, nu. Jag kan gräva till Klara kommer. Jag tycker det är roligt. Ja. Visst, jag bakar kakor. Hjälp till när hon har höjt i knä här. I spisen. Baka. Vi går och baka. Vi ska baka. Det här då? Du svänger ut. Ja, det är knapparna. Jag ska baka skicka det här. Ja, det kan man också göra. Det går ju också bra. Vi gräver ett sandkaka till er. Ja. Nu kommer jag. Ja, kom! Ja, här. Här får du. Ska du fortsätta hjälpa Leo? Nej, gå fram. Jag höll på att vakta det där när jag drog oljan. Nu ska jag försöka Leo fylla spisen. Oj, det Det kommer glass. här kommer glass. Det kommer glass. Choklad. Nej, ett lass. Ett stort lass. Inte glass. Botten. Jag gör alltså har glass på det här. Det är inte där. Jag har med dem. Nej, Leo, då tar spaden på en gång. Om du gör sådär så förstör du spisen. Och dessutom får du absolut inte hålla på och slå med spaden. Den gräver man bara med. Vi kommer snart tillbaka. Vi ska bara lämna in maten. Mamma, Ja. vad är det här? Ja, det hör till spisen. Så måste man ha. Ja. Den är trasig. Kan du laga? Oj.